Hej och välkommen till min kanal igen. Idag tänkte jag att jag skulle prata lite grann om ankring. Men innan jag gör det så vill jag bara framföra mitt allra varmaste tack till er patroner. För det är till stor del tack vare er som jag kan göra de här filmerna. Nu ska vi prata om ankring. Då är det ju så att de allra flesta båtar i Sverige, vi har ankaret i akten. Därför att vad vi gör är att vi går in med fören mot en klippa. Vi slänger ankaret på vägen in och då ligger vi där mittemellan ankaret i akten och linorna i fören. Men ibland kan det ju hända att man vill svajankra, och svajankra det är när man har slängt i ankaret ifrån, ja men alltså framförallt fören då, men att man har alltså ankaret bara från ena änden av båten och sen så får den andra änden svaja fritt. Man vill ju när man svajankrar ha ankaret i fören. Och varför vill man ha ankaret i fören när man svajankrar? Jo, det är helt enkelt på grund av att båten lägger sig med fören emot vinden. Då vill man ju inte att båten ska vara ett stort vindfång. Har man en stor sprayhood som jag har på torbulen, det är ju som värsta seglet. Så att man vill ju inte att man ska utsätta ankaret för mera påfrestningar än nödvändigt. Så det är ett gott argument för att ligga med fören framåt, för då blir man ett mindre vindfång. Men det andra är ju naturligtvis att ligger man då med fören mot vinden, ja men då har man ju lä i sittbrunnen. Och så är ju oftast klimatet här hos oss då, och att vi gärna vill ha det. Vi har kommit fram till att vi vill svajankra. Vi har vårt ankare i akten, men vi vill att det ska sitta fast i fören. Så vad gör vi då? Jo, då gör jag på det här sättet. Jag cirkulerar runt, tänker ut en plats där jag tror att jag skulle vilja slänga ankaret, där det skulle vara lämpligt att slänga ankaret. Och det jag tittar efter, det är ett djup som är mellan 5 och 10 meter. Det kan vara något mindre också för den delen. Naturligtvis så ska man ju ha plats för kölen, man vill ju ha plats för eventuella svallvågor. Det ska ju inte vara så grunt så att man riskerar att det ligger någonting där inunder som man inte har sett, som kanske är en sten som man kan slå i när man rör sig, som man ju gör på ett helt annat sätt när man svajankrar när man ligger vid en klippa. Ja men säg 4 och 10 meter då. För man vill inte ha för djupt heller. Grundregeln för ankring är ju 3 gånger djupet om man sitter fast i båda ändarna. 5 gånger djupet om man svajankrar, alltså att man bara sitter fast i ena änden. Och är det då 10 meter djupt, då måste man ha åtminstone 50 meter ankarlina. Och det är kanske nätt och jämnt vad många har ombord. Jag har 50 meter i tormulen, så att jag ankrar inte på djupare än 10 meter. Så här ser det ut från sidan. Det här finns det en havsbotten, så lite ojämn. Och vatten här. Och här har vi nu kommit med våran båt. Om vi nu släpper i ankaret från fören och så säger vi att vi har inte mera ankarsättning än att ankaret hamnar där. Jag har sett ankaret ser ut så här. Och hur ska det här kunna gräva ner sig där? Det går ju inte. Utan vi måste ha mycket, mycket längre ankarband. Och ser det ut så här att ankaret hamnar här och kroken pekar neråt. Det är klart att då är det ju väldigt mycket lättare för kroken att gräva ner sig. För det är inte nog med att den ska gräva ner sig i själva ankringsögonblicket. Man ska ju kunna svinga ganska långt runt. Och då ska den ha en sån vinkel så att den vill gräva ner sig igen om det är så att det skulle ha dragits upp lite grann. Så det är därför som man har olika lång ankarband eller ankarsättning beroende på hur djupt det är. För att man vill få en så spetsig vinkel här som möjligt. Men det är också det här som förklarar att det faktiskt går att få loss ankaret sen. För att när man då har kommit ovanför ankaret och man drar, då bräcker man ju upp hela ankaret och då släpper det botten och då kan man lyfta upp det. Och så kör jag runt några vändor då. Jag har ju ett ekolod så då kollar jag med det. Det kan man naturligtvis också göra på plotten om man har körkort i telefonen. Det går ju också att kolla okulärt, alltså man bara tittar ner i vattnet och ser om det ser bra ut. Så att jag vet att det finns lite utrymme för mig att svaja runt. För lägger man sin i en skyddad vik så är det inte alls säkert att det då konstant blåser hela natten åt det håll som prognosen är. Utan det kan ofta bli virvlar i vikar, särskilt om det är lite höga väggar, så kan det vara så att där inne blåser det plötsligt åt ett helt annat håll. Som i den här till synes väldigt skyddade viken på Rhodos. Det var ett ungt par, de hade fixat till den här båten, flyttat ombord, låg för ankar inne i den här viken och vinden började snurra runt där inne och det bar sig inte bättre än att de, trots att de hjälpte till med motorn,
att ankarfästet släppte. Så här såg det ut 12 dagar senare när det hade blåst lite till. Men när jag har då sett ut min plats där jag vill lägga mitt ankare. Tänk efter, var sitter mitt ankare på min båt? Ja, men i mitt fall på min båt på Tormulen så sitter ankaret i vänsterkanten, alltså på babordssidan av aktern. Sen kör jag runt, svänger vänstervarv och när akten passerar över den platsen där jag vill ha mitt ankare, då slänger jag i det och så fortsätter jag att svänga vänstervarv. Och där har jag naturligtvis friläge i. Det är inte så att jag gasar på utan jag låter ju båten bara snurra med sin sista levande fart. Och då kan jag gå fram mot fören, ta med mig bandet och när jag kommer fram hit till fören så förtöjer jag här i min knopp. Och då ska jag ju tänka att när jag förbereder lina att det ska vara då det antal gånger djupet som jag vill ha. Säg att jag ankrar nu då på 5 meter. Då ska det ju vara åtminstone 25, kanske i alla fall 30 meter ankarband. Men sen om min båt är 10 meter lång så måste det vara 10 meter till. För det är härifrån som jag ska mäta djupet. Nåväl, så jag backar rätt så långsamt först och sträcker upp min lina medan ankaret förhoppningsvis sjunker. Sen gasar jag på lite. Och lite till och lite till och lite till. Tills jag är alldeles säker på att vi sitter fast och att ankaret håller. Är det så att jag bara ska ankra för lunch eller fika, då brukar jag inte vara så noga med det här. Men ska jag ankra över natten, då vill jag kunna sova gott. Därför att vad jag vill försäkra mig om att ankaret verkligen sitter. Och då märker jag ju om det är så att vi rör oss eller inte. Jag kan ta riktmärken åt sidan, kolla på något träd eller så. Det kan jag ju se på min plotter om vi ligger still där, om vi snarast rör oss lite grann i sidled eller om vi verkligen förflyttar oss bakåt. Det kan vara lite lurigt i det här läget att titta på loggen. Så om ni tänker er att man håller en båt alldeles still i vattnet och så skjutsar man vattnet jättefort under skrovet förbi den här lilla propellern, då kommer ju den att börja snurra. Trots att båten faktiskt inte rör på sig. Och det är ju egentligen den situationen som det är i det här läget. Om det är så att vi har fått ett jättebra ankarfäste, vi ligger still som berget, men vi då gasar på ganska bra med våran motor, våran propeller, för att alltså testa styrkan på ankarfästet. Då skjutsar vi ju iväg en propellerström längs med skrovet som kan få loggen att börja snurra och då felaktigt ge oss informationen att vi rör oss. Tittar man på plotten eller om man har då ett elektroniskt sjökort, där kan man ju se att man ligger still. När jag har backat som jag tycker tillräckligt länge och kraftigt för att verkligen vara säker på att vi sitter still, då lägger jag i friläge och stänger av motorn. Och då kommer båten åka lite framåt. Och hur mycket, det beror ju egentligen mest på vad det är för ankardon man har. För är det så att jag har ett band och en liten bit kätting bara närmast ankaret, ja, men då kommer båten inte röra sig jättemycket framåt. Men om jag har kätting hela vägen, det här händer ju med Peristera, min stora båt utomlands. När jag då har backat och sträckt ut kättingen och sen släpper på gasen. Det är ju många kilo i den här kättingen som då vill sjunka ner mot botten och ge båten en rejäl skjuts framåt. Det här är ju någonting som händer hela tiden när man ligger för ankar. Om det blåser lite grann. Därför då kommer ju båten att blåsa bak och ankarkättingen eller ankarbandet kommer att sträckas ut. Och sen när vindbyn avtar så åker man framåt igen. Och det som tenderar att hända då, det är ju att när man då har glidit fram lite grann, så när vinden kommer igen, då finns det ju ingenting som direkt håller i fören, därför att det är ju inte sträckt då, kättingen eller bandet. Och då är det ju så att det är ju fören som är mest lättdriven på en båt. Så blåser man på en båt från sidan så är det ju fören som åker iväg först, för där inne under finns det inte så mycket som hejdar avdriften. Så när det kommer ny vind mot båten igen, då kommer fören att gå åt ändra sidan. Och då kan man ibland lägga sig väldigt mycket på tvärsan. Det beror ju på hur mycket man har åkt framåt med sin av tyngden på sin ankarkätting. Och först efter en stund så orkar vinden driva ner aktern, där det finns både köl och roder som håller emot. Och då ligger man utsträckt så här. Och då kanske vindbyn avtar. Och så åker man fram. Och så kanske man åker åt det här hållet nästa gång. Det här är ju väldigt vanligt. Fullständigt normalt. Det här har ni säkert lagt märke till, ni som har brukat svajankra. Man kan minska det här seglandet genom att ha ett litet minisegel i akten. Om man vill, annars spelar det ju ingen roll. Nåväl, här ligger vi ju ganska bra då över natten.
Hur vet man om man draggar? Det vill säga alltså att ankaret inte sitter fast. Ja, det kan man få veta om man laddar ner en app till telefonen som man då sätter igång precis när man släpper i ankaret. Och sen talar man om hur många meter ifrån ankaret som man tycker att det är okej att ligga. Alltså det är i princip då hur många meter kätting eller ankarband man har ute. Och hamnar man då längre bort än det angivna distansen så kommer den att tjuta. Det innebär att om man glömmer bort att stänga av den och då tar med sig sin telefon i land så kommer den att tjuta då också. Det jag brukar göra är att jag sätter på GPS-spårning på mitt elektroniska sjökort i telefonen. För då får man en bild där av precis hur man rör sig. Om man då blir lite orolig och tänker att den här appen kanske har slutat fungera, då kan man ju kolla på telefonen och se att man befinner sig inom den här lilla fläcken som man då har ritat upp med alla sina spår. På den högra bilden så ser man hur vi har kommit in, kört upp närmare stranden för att testa djupet och sen gått tillbaka en bit och slängt i ankaret så att vi ligger en bit ifrån stranden. Det är väldigt många andra båtar. Då behöver man ju försöka uppskatta var de andra båtarna har sina ankare. Därför det är ju det som avgör var de kommer att hamna om vinden skulle vrida lite grann. Om alla båtar ligger still, det blåser åt precis samma håll hela tiden, ja men då är ju det här inte ett problem. Men väldigt ofta så förändras ju vinden lite grann. Och om det är så att det är stiltje när man kommer in på den ankarplatsen, då blir det ännu mer komplicerat därför att då kan båtarna ha rört sig väldigt olika i förhållande till sina egna ankare. Dessutom är det ju så att båtar har väldigt olika längd på sina kättingar och ankarlinor. Det är ju, man gör olika bedömningar. Jag tar i lite extra för att jag är så nervös av mig och andra de kanske är lite mer djärva och har lite kortare. Och det gör det ju ännu svårare att uppskatta var de här båtarna kommer att hamna. Men ja, det är inte så mycket att göra annat än att försöka prova sig fram. Jag brukar ofta ankra om för att jag inser när jag är på plats att nej, det här var inget bra. Och det värsta som kan hända det är väl att man får fändra av lite grann. Sen nästa morgon när vi vill åka därifrån, ja men då brukar jag göra så här. Då vinglar ju båten nästan alltid lite grann. Och i det läget då det vinglar åt det här hållet, alltså att den har svängt lite grann till höger om ankaret, då står jag redo där och drar bort ankaret. Jag har lagt rodret också för den delen så att båten ska svänga till höger av sig själv. Jag knyter loss mitt ankarband. Jag drar lite i det för att få igång svängen ännu mer i båten. När jag då har fått båten runt, då kan jag börja dra i ankaret och lägga rodret rakt för att dra mig bakåt mot ankaret. Ja, och sen är det bara att lyfta upp det då. När jag har dragit mig fram till ankaret, då kan det ju hända att jag inser att vi sitter jättefast. Jag backade så snyggt och prydligt dagen innan så att vi har värsta ankarfästet. Så jag orkar inte lyfta upp ankaret när jag står här. Det man kan göra då, det är att man helt enkelt sätter fast ankarbandet i en knape i aktern. Och så backar man lite försiktigt över ankaret. Ankare fungerar ju på det viset att det är som en krok och sen en arm. Och kroken gräver ner sig i underlaget. Och när jag sen försöker lyfta armen så kanske det är så att det sitter så fast nere i marken så att det inte går att, jag orkar inte bända upp det helt enkelt. Men om jag då kommer med min båt här i det här läget där jag är alltså rakt ovanför ankaret, om jag då backar lite grann här och ankarbandet sitter fast i båten, då får jag ju en helt annan kraft än mina egna händer och då kommer jag att vrida loss ankaret på det här sättet. Och då går det att få upp det sista. Nu ska vi titta på film. Nu ska vi ankra. Jag förklarar hur det hela ska gå till. Vi behöver en person som kommer och ställer sig bak vid ankaret. Och hon håller i ankaret så det är lätt att bara släppa det när vi har kommit runt. Vi svänger runt. För vi vill ju ha akten peka in mot lä, så att säga, in mot viken. Och när vi tycker att akten är på ett bra ställe så släpper hon ankaret. Och vi fortsätter att svänga runt. Hon tar bandet, går fram och förtöjer i fören.
sen ska ankaret upp igen. Då svänger jag åt andra hållet för att bandet ska löpa fritt och för att båten ska snurra sig då för att jag ska kunna dra upp ankaret bak i akten där det ska sitta. Och detta var allt för den här gången.